Vi fortsätter resan mot den ultimata sidan och har kommit fram till den stora bästen av dem alla, nämligen WordPress-loopen. Om vi tittar på vår hemsida, hur den ser ut just nu, så ser vi ju att vi får lite varningsmeddelanden på att loop inte finns. Om vi tittar i våran index .php så ser vi här att det är en funktion som heter loop.php som ska till, så vi tar väl och skapar den. Den ska heta loop.php, då har vi bestämt, och det vi ska göra i denna är att hämta ut alla inlägg som finns. Det är det som loop.php ser till att göra, att den tar alla poster eller blogginlägg eller vad man vill kalla det som finns i databasen och hämtar ut de där. Vi hämtar ut alla blogginlägg genom att först kolla om det finns några poster. If have posts, det är ju funktionen som finns tillhandahållen av WordPress för att kolla om det finns några poster att visa upp. Om det finns några poster så ska vi, så länge som det finns några poster att visa upp, så länge det finns några poster att visa upp, så ska vi presentera posten. Och det gör vi med en funktion som finns tillhandahållen i WordPress som heter the post. Så först kollar vi om det finns några poster. Och om det finns några poster så kör vi en while loop som, så länge det finns poster att visa upp, den plockar en och en, så tar den och visar upp posten. Så där. Nu ska vi då välja vad vi ska skriva ut i den här posten. Vi kan väl börja med att skriva ut headen till posten eller rubriken på posten. Det skriver vi ut med en H2-tagg tycker jag. Sen ska vi ha en länk till posten. Efter det ska vi ha en titel på posten. Och därefter ska själva texten om posten komma och så avslutas länken. Så det där vill jag ha med. Jag vill ha länken till posten, titeln på posten och sen här då. Där ska själva texten komma ut, våran länktext komma ut. Om vi börjar med länken till posten, att hårdkoda det här är ju naturligtvis en ganska dum idé eftersom det här är helt dynamiskt och bara laddas ifrån en databas. Så vi behöver reda på länken till den här inlägget. Och hör och häpna, det gör WordPress åt oss. WordPress har en funktion som heter the permalink som hämtar ut just permalänken till blogginlägget. Smidigt. Vi ska ha titeln på det här blogginlägget och som ni anar så finns det även en funktion i WordPress som fixar det där. Den heter the title. Så funktionen the title kommer att hämta titeln och skriva den i taggen här. Och därefter så har vi ytan här som vi vill ha själva länktexten i, och då kan jag väl ta och skriva ut titeln även där. The title. Så. Lade ni märke till det sättet förresten som jag skrev det där på? Att skriva rakt upp och ner alla de här the permalink och the title och grejer, det blir väldigt, väldigt krångligt. Så jag brukar alltid göra som så att jag tar och skriver först och så tänker jag efter sen, så jag liksom skriver länken och sen så bygger jag inifrån och ut hela tiden. Det blir lite lättare att hålla koll på vad man håller på med då. Så nu har vi skrivit ut headen på det hela. Vi kan väl ta och skriva ut mer än bara headen. Vi kan väl skriva ut till exempel innehållet också. Och innehållet skriver vi ut med hjälp av en funktion som heter the content. Så the content är funktionen som skriver ut själva texten. Så nu har vi då skrivit ut rubriken och vi har skrivit ut innehållet. Vi kan nästan avrunda det här. Om vi tittar lite uppåt så har vi en while loop där. While loopar tycker om att bli avslutade. Så vi avslutar vår while loop.
Vi har en if-sats här uppe som kollar om det fanns några poster. Om det inte fanns några poster, och låt oss säga att vi till exempel har sökt efter någonting som inte finns, ja, då får vi ta hand om det också. Vi kan ta och skriva en liten rubrik för det där. Om detta är till exempel en söksida och vi inte får några svar, då kan vi skriva upp inget att visa upp till exempel. Så där, nu har vi då gjort allt möjligt i den här loopen, så vi kan väl ta och avsluta våran if-sats där också. Större än så där behöver inte en loop vara. Det är sparat. Om vi tar och reloadar våran sida så ser vi att vi har fått ut vår rubrik och vi har fått texten. Så här är permalinken till, vad heter den nu igen? Permalinken till the title och content som vi skriver ut där. Oavsett om content råkar vara en bild eller text så skriver vi ut i alla fall. Till varje inlägg så finns det faktiskt många mer saker än så. Vi kan till exempel skriva ut datum. Datum finns naturligtvis lagrat per inlägg också, så vi kan ta och skriva ut en WordPress-funktion som heter TheDate. TheDate kommer att skriva ut datumet som posten är gjord. Vi kan skriva ut vem som har gjort inlägget också. TheAuthor heter funktionen som gör det. Det finns massvis med funktioner som har med ett inlägg att göra. Ni kan titta på WordPress-kodexen och se vad ni hittar. Om vi reloadar sidan nu så ser vi här att vi har en title, vi har ett datum och vi har en author där och vi har en content där. Så nu har vi gjort en ganska rejäl uppfräschning av vår hemsida. Vi har fått loopen att fungera. Den är inte bra, men den fungerar och det nöjer vi oss med än så länge.